Nu ska vi komma till den här punkten på Skolverkets krav i webbutveckling 1. Processen för ett webbutvecklingsprojekt med målsättningar, planering, specifikation av struktur och design, kodning, optimering, testning, dokumentation och uppföljning. Det var många saker på en gång. Så jag har plockat ut de här och går igenom dem steg för steg. Det här är ju inte ett absolut sätt att göra som jag presenterar. Det är en möjligt sätt att göra det på. Om ni kommer att jobba inom det här så kommer ni säkert få reda på många fler sätt man kan göra det här steget på. Så vi börjar här då med det här om målsättningar. Projektplanen. En av uppgifterna är ju att ni ska helt enkelt göra en projektplan. Och sådana här kan ju bli mycket större, men eftersom detta är er första projektplan troligtvis så har jag kortat ner det här. Och det är det så att en sak man måste tänka på är förstås vilka sidor ska finnas på den här webbplatsen. Ni kommer ju få göra ett påhittat hotels webbplats. Och då kommer man behöva tänka på vilka webbsidor ska finnas där. Och då finns det ju någonting man kallar för en sitemap. Och vad det är ska vi prata om snart. Vilka bilder måste du hitta? Då handlar det kanske inte om detaljer, men det handlar kanske om vi vill ha utsida av hotellet, hotellets insida, receptionen, foajén där man går in. 2 bilder från förslag på hotellrum eller 3. Det är upp till er att bestämma. Vad behöver vi mer för bilder? Vi kan behöva från restaurangen. Ja, och vet ni inte så gå in på några olika hotellwebbsidor och kolla vilka bilder de har. Och sen måste man ju välja vilket format. Vi ska prata mer om det här vid ett annat tillfälle, men PNG och JPEG. JPEG är ju i princip det man ska välja om man ska ha foto. Så därför kanske man undrar, ska vi ha några andra foton som inte är JPEG? Nej, det kanske inte ska, men däremot PNG, vad använder man PNG till? Logotypes, därför man kan göra genomskinlig bakgrund med PNG. Så PNG kan man också använda, då måste man ju tänka på det. Vi måste skaffa en logotyp. Hur den kan vi skapa, hur gör man det? Vilka teckensnitt ska man använda? Ska vi använda Google Fonts? Ska man använda några som man antar att användaren redan har på sin dator? Hur många ska man använda? Det finns vad ska man säga, inte en regel men en rekommendation att använda hellre färre teckensnitt, fonter än många. För det kan bli lätt rörigt. Så jag föreslår att ni använder 2 eller en då. En för rubriker, en för löptext. Där löptexten, alltså stycketexten, ni skriver många meningar, är väldigt enkel att titta på, medan rubriken kan ju vara något speciellare för att få lite karaktär på er webbsida. Ni kan ju titta då i mina filmer om hotell, hur man gör en webbsida. Färger. Det här byggs för att tänka på var finns hotellet, vilka färger är intressanta där. Är det något som ligger ute i skogen kanske man ska ha mer gröna färger. Är det i stadsmiljö? Vad är hotellet känt för? Finns det redan en logga som är intressant? Har hotellet en speciell färgsättning som man kan efterlikna? Alltså kan man få hotellets sida och vad som färgerna som hotellet har, insida eller utsida? Eller kanske man inte ska göra det. Men man ska åtminstone tänka igenom. Man ska också tänka på vilka färger passar ihop. Vilka färger passar ihop med varandra. Och en sak man kan göra är ju att gå in på en sida som Peloton. Peloton, där kan man då själv välja olika kombinationer av färger som passar ihop. Och man kan ju göra dem så att de går i samma nyanser. Och man drar i den här. Man kan kombinera dem så att man sträcker sig färger som ligger i närheten eller någon form av motsatsfärger på något vis. Oavsett vad, jag kan få visa denna vid ett annat tillfälle, men den är så bra. Och det fina med allt detta är att när jag väl har hittat färgkombinationer jag tycker om, säg att vi ligger ute i skogen någonstans, så jag ska välja lite gröna nyanser och jag ska ha lite så här tror jag. Och så ska vi säga någonting sånt. Den blir jättebra. Då kan jag bara kopiera adressen här uppe
och sparar den adressen, då kommer jag alltid till den här sidan. Och sen när jag då vill plocka en färg så kan jag välja en färg, säg den här. Och sedan har jag då både hexkoden, jag har RGB-koden här. Så att det beror på vad jag ska använda för typ av i CSS då, om jag ska använda det här sättet eller det här sättet. Jag kan bara kopiera den. Vilka 2 webbläsare ska du testa webbplatsen i? Professionella webbutvecklare kanske måste testa det i många fler. Men här tänker jag mig Firefox och Chrome såklart. Och när ni undrar kanske varför väljer jag dem, så ni ska inte bara anta att jag har rätt, utan jag baserar det på att jag har kollat på lite olika sådana här sidor. Web Statistics, nej det var inte riktigt det. Web Browser Statistics skulle jag söka på. Nämligen, hur ser det ut? Och man kan ju klicka på lite olika källor då här. Jag tar de 3 första. Dels har vi V3 Schools, de baserar ju det här på hur många som besöker deras sida. Men här får man se upp lite grann, för att det är inte säkert att era besökare är samma personer som besöker V3C Schools. Man kan få en allmän uppfattning, och då ser man här att mest aktuella här är att väldigt många använder då Chrome, och sedan i nästa grupp Firefox, och då täcker man ju in 87%. Och tittar man sen på en annan sida här, så säger de här nu att Chrome används 57%, Safari 14%, Firefox 5,4%. Så att här är lite andra siffror. Och vi ska se här vad de säger nu här. Detta är då, här är en bra sida därför att de samlar då olika källor. Och då kan man få en uppfattning om hur många här. Så ni får själv bilda en uppfattning. Men jag tycker Chrome och Safari är åtminstone bra. Ni kan ju gärna testa på Safari också, eftersom ni troligtvis har den webbläsaren redan. Vilken teckenkodning? Teckenkodning handlar ju då om UTF-8, och det är den simplaste frågan i hela kursen att svara på. Ni ska ju alltid använda UTF-8. Hur som helst, vad är då en sitemap och en wireframe, som jag inte nämnde här, men en wireframe är ju då en plan på hur sidan ska se ut. Och då kan vi ju titta på helt enkelt hur det ser ut här. Ett exempel på hur det kan se ut. Och de här kan ju bli ganska snygga och avancerade, men jag tänkte mig någonting i stil med den här. Den här innehåller då ju mer än ni kanske behöver. Jag tänker mig att ni måste göra 4 sidor. Kanske startsida, boka, uppleva och hitta. Sen kan ni ju lägga till, kontakt måste ni också ha med förstås. Kontakt, hitta, boka, tror jag, och startsida. Sen kan ni ju lägga till. Tänk på att för varje sida ni sen planerar att göra ska ni göra en wireframe. Den kan se ut så här till exempel. Detta är inte så att ni måste ha med det här. Ni måste till exempel inte ha med login admin. Så att den är inte nödvändig. Det är bara att den här personen gjorde det så. Detta är då startsidan. Och de har ju ett exempel på hur det kan se ut. Här är då boka. Och det ser liknande ut som startsidan, därför att loggan och menyn ska ju se likadan ut på båda sidorna. Och även kanske kontaktinfon längst ner i footer. Och så har de då gjort 4 stycken för de obligatoriska sidorna. Så kan det se ut. Och vad gör man då för program det här? Jag rekommenderar att ni använder helt enkelt Drive. Och ni då helt enkelt skapar en ny mapp. Och så kallar ni denna sitemap och wireframe. Och i den går ni in. Och då kan ni helt enkelt skapa en ny Google Drawings här. Då kan ni alltså rita lite enkelt i den här. Och då börjar jag med en sitemap då. Nu kommer jag inte göra hela, utan ni får själv sitemap. Och då börjar jag med att rita här med en form, en fyrkant. Om jag tänker mig att här har vi då startsidan. Ni kan ta bort färgen om ni inte tycker om den blåa bakgrunden. Man tar bort färgen bara genom att välja en annan färg här. Jag tyckte om den färgen ganska mycket, så jag tar tillbaka den.
Och så kan ni lägga in text här. Så det att om detta är startsidan här. Sen kan man ju då kopiera denna och börja bygga upp de andra sidorna som boka. Och vi kan väl göra en till. Vi kan lägga in hitta också. Och detta blir ju mer avancerat om man har många undersidor och sånt. Och då får man ju tänka på att om jag går till boka ska jag komma åt några andra undersidor och så. Men sen kan man bara koppla ihop de här med ett streck. Och det behöver inte vara, man kan välja lite olika streck. Den här är ganska snygg om man vill använda den här. Nu ska vi se om jag drar den hit och så drar jag den hit och så drar jag den upp. Då kan jag göra likadant med denna. Men som sagt var, jag kommer inte tvinga er. Om ni väljer att ha raka streck istället så här, så är det också okej. Jag tycker även om den andra var snyggare. Och det är då sitemap. Och då är ni ju i den här mappen. Och då ser ni att den har skapats. Och det fina med detta är att ni sen kan dela denna här. Så ni kan ju dela denna med er lärare. Skriva in namnet här. Vill ni göra fler då, då behöver ni då göra, säg att vi har gjort 4 sidor. Då behöver ni ju göra jag gör en och så kanske jag visar hur ni gör nästa också. Så Google Drawings, och detta skulle kunna vara startsidan jag planerar. Och det är också så här ni kommer att göra webbsidan. Ni kommer troligtvis göra startsidan först. Och sedan kopiera även koden. Så arbetssättet liknar. Ni kan börja med att rita upp själva webbsidan. Jag kommer bara kräva att ni gör den från normal skärm, så alltså som är laptop. Sen egentligen borde man göra en för varje skärm, alltså en för mobilen, en för laptop, en för stora skärmar och eventuellt en för iPads också. Men jag kommer bara kräva en. Och vad man kan tänka sig här är ju då att vill man inte ha den här blåa färgen så kan man ju ta bort den och göra den vit. Jag tänker mig att jag har en textruta där jag ska då lägga in, vi se om jag kan rita en textruta. Där har vi textruta. Det verkar inte fungera med textrutor. Det här jag kanske måste markera. Där kom en textruta, va? Ja. Nu ska vi säga meny. Jag ska bara se om den här funkar nu, så att den sitter här. Precis. Och nu vill jag kanske ha en kantlinje runt denna. Så då väljer jag format. Borders. Ska vi se om vi kan få till en kantlinje runt här. Ja, där har vi den. Och det är klart att du kan lägga till innehållet i menyn också om du vill. Det fanns ju i det här exemplet. Ska vi se om jag hittar det exemplet någonstans. Här, va. Så jag tittar på det här gamla exemplet här. Ja, där har de skrivit då. Det gör jag inte här, men det tror jag ni själv kan förstå hur man gör. Vad ska jag mer ha med? Om jag har menyn här och den ska gå ända ut till vänstra kanten och ska vara med här. Så, då tänker jag att jag ska ha någon form av bild också. Och jag ska till och med tänka mig att jag har en bild här och sedan har jag någon form av logga här till vänster. Och det här, ni måste ju inte följa det ni gör här sen. Tanken är mer att ni ska tänka er hur den här webbsidan ska se ut. Och som ni förstår så kan man göra detta mycket snyggare och så. Vill ni verkligen lägga någon tid på det här så finns det andra program. En del kostar då pengar. Men jag kommer inte kräva någon fantastisk design eller någonting sånt, utan att ni har en idé om hur det här ska se ut. Jag gör detta ganska snabbt. Jag ska helst göra det utförligare än vad jag gör nu, men jag visar detta bara för att ni ska förstå idén. Kontaktinfo. Okej, nu har jag gjort en som heter startsida. Den finns här. Och det fina med detta är att jag nu kan duplicera denna. Ska bara se om man bara kan startsida, kopiera, Ctrl-V. Funkar det? Okej, någonstans måste jag kunna duplicera det. Remove. Make a copy, där hade vi det. Och så döper jag om den här. Vad ska vi kalla det? Kontakt. Så. Och då kan jag gå in i det nya. Se nu till att ni håller isär vilken som är vilken.
Och det är faktiskt idén hur man också gör sen med koden, att man gör första sidan och sedan går man in och helt enkelt, om detta nu är boka, så borde det här vara en bokningsformulär, och det kan man ju förstås göra snyggare, och här kanske jag vill ha en bild istället då. Jag kan kalla det bild 1 och det är bild 2 så att ingen tror att det är samma bild. Så, och sen är det bara att kopiera och göra vidare. Det finns förstås andra program, en väldigt snyggt program som ni kan använda i 30 dagar och gratis här som trial. Jag är inte säker på att man kan göra alla saker här, så ni får testa det här, men jag lovar inte att ni kan få, det är inget krav, utan jag vill bara visa ett professionellt program så att ni undrar liksom, okej, ska man rita allt det här sen för hand? Nej, det ser ut så här, jag har programmet här. Tanken är så att man kan då till och med dra ut här så man får en fake browser. Och sen kan man då lägga ut de här olika elementen. Det tar lite längre tid att lära sig, men det kan ju vara roligare att göra det här. Nu ska jag bara se om jag kan komma ihåg hur det funkar. Jag har inte använt det här så mycket, men jag vill bara tala om att det finns. Och att man kan laborera och experimentera med den här. Men det finns och man kan testa det i 30 dagar. Och då är det möjligt också att bygga ut det här så att man gör en sån här variant för en normal dator och en för mobilen. Men det är då överkurs. Det finns ju också YED ska jag säga. Man kan ju göra samma sak i YED här. Men jag tror att det är väldigt smidigt att dela allting i Google Drive. Så jag har visat detta nu. Jag hoppade YED. Vill ni gärna göra det i YED så klarar ni det. Okej, vad är det då vi håller på med? Det är ju HTML, Hypertext Markup Language. Det är ju märkspråk. Man bestämmer innehållet på en webbsida och märker upp det med taggar. En starttagg, en sluttagg. Och så kan man då ha länkar till olika saker. Man hyperlänkar till en annan webbsida. Man bäddar in bilder som kanske finns tillsammans med filen, eller så finns bilderna någon annanstans på en annan webbserver. Filmer, vet ni om man bäddar in, alltså kanske inte vet, men ni vet ju att ni har sett inbäddade filmer. CSS, det är då istället utseendet, färgen, fonterna kan man styra delvis av med CSS. Oftast lägger man själva länken till fonterna, teckensnitten i HTML. JavaScript ingår ju då i kursen på det sättet att man ska kunna infoga den, men du behöver inte skriva egen JavaScript. Och det brukar inte vara några problem, för idag krävs att stoppa in JavaScript för att få en bra mobilvänlig sida. Kanske inte nödvändigtvis för att få en mobilvänlig sida, men oftast bör man lägga till någonting. Det är alltid fint med ett bildspel på första sidan. Så det är alltid det som jag säger. Om ni inte kommer på någonting, lägg till ett bildspel. Men det är bara inget krav att ni ska kunna koda dem själv. Validering. Detta är ju väldigt bra att använda sig av hela tiden. Alla HTML-sidor och CSS måste valideras för betyg A till C. Det finns paket till Atom som gör att man sparar detta, och det sparar väldigt mycket tid. Men om man nu inte vill jobba med Atom så kan man ju validera den för hand, och för HTML så använder man den här länken. Jag rekommenderar att man laddar upp filerna. Skulle nu denna ligga nere, och ligger denna nere så ligger även paketet i Atom nere. Det finns ett alternativ som heter validator.nu som gör att man kan då validera den ifall den ligger nere. Och sedan för CSS så finns ju den här validatorn. Det är bara att skriva validate CSS så kommer denna upp. Ett mycket bra tips, om ni bara ska titta på en sak i den här filmen, så är nästan det här som jag önskar att ni gjorde, som de flesta aldrig gör, nämligen att testa att göra olika fel i HTML-koden eller CSS-koden. Titta i valideringen vilket felet blir. Tänk. Det hade man lärt sig så mycket på, och de flesta gör aldrig detta. Validera ofta direkt från början, och det blir mycket lättare om ni har det här tillägget i Atom. Och som jag nämner det nu, och ni kanske kollar på filmen
Ni kanske kollar på filmen och inte precis kommer ihåg hur ni lägger till det här, så ska jag visa det nu. Även om jag kommer troligtvis visa det många gånger i andra filmer, så är det bra med repetition. Man hittar ju olika paket i Atom, i packages. Och det man då ska använda, det är ju det som heter, jag har en hel del paket, men jag tror det ligger mot slutet här. Eller så var det i början. Jag tror det heter någonting med V3C. Jag tror jag kan söka efter det. V3C. V3C. Här har vi det. Det är paketet. Den tycker jag om, det paketet. Så den bör ni ju ha. Om ni inte redan har lagt till den. Och det som händer då förresten ska jag visa också. Så att om jag nu går in i den här filen. Här är inga fel, men om jag med flit gör ett fel, så kommer det upp en... Det är detta som är det intressanta. Det är därför ni ska testa att göra fel med flit. Den säger nu att det är 3 fel. Fast jag bara gjorde ett fel. Och det beror på hur kod eller validator nu tolkar koden. Så tänk på det. Ska vi säga validera från början. Annars blir det svårt att hitta felen. Man ska validera när man gjort en ändring i koden, och tack vare Atoms paket så blir det mycket lättare. Innan man ber om hjälp, man slipper känna sig dum om det bara är ett stavfel, och då pratar jag om stavfel av koden då. Och så innan man lämnar in sina HTML och CSS-filer, så man inte lämnar in och sedan valideringsfel. Det är så att de här standarderna då, HTML, CSS och de som är då hur en webbsida är uppbyggd, bestäms av den här organisationen V3C. Och standarderna av JavaScript bestäms då av en annan organisation som heter ECMA. Det är bra att känna till. Koden, hur ska man då göra? Den ska vara lätt att underhålla. Det ska vara lätt att uppdatera den. Så det är bra med kommentarer. Skriv luftig kod. Om man undrar hur ska man skriva för det ska vara luftigt, då är ju den här paketet med Beautify väldigt bra. Och den måste ni nästan ha här, som jag letar upp den här. Atom Beautify. Den gör ju att om jag har konstig kod, och jag kan till och med göra så. Ska vi se hur konstig kan jag göra koden och den ändå lyckas lösa allting. Ska jag säga hur knasigt jag kan göra det. Vi testar på detta. Och så trycker jag då på snabbkommandot som är väl Ctrl-Alt-B. Och den tar inte bort mellanrummet. Men i princip allt annat fixar den till. Nu har jag nog lyckats fibbla bort här så. Vi se om jag kan beautify. Nu har jag nästan lyckats förstöra koden. Nu ska vi se här. Där är en, där är en. Jag tror jag ångrar här istället. Man får se upp så man inte ändrar koden för mycket. Därför är det väldigt bra att om man tar och sparar olika versioner. För om man håller på att ändra en sida väldigt mycket och sedan inte kommer på hur man ska ändra koden, måste jag fixa tillbaka sidan. Nu har jag fixat tillbaka sidan. Så. Om man uppdaterar eller ändrar en sida och så vill man inte behöva göra om det, så slipper man